Alltså, det är lite mamma. Är det en vågfågel jag hör? Ringer det räv? Det är mycket som låter här ute i vildmarken. Man kan inte vara säker för en endaste sekund. Jag kommer inte kunna somna på hela natten på grund av det här oväsendet. Jag är rädd. Jag är väldigt varm av svett, av nervositet. Nej, det är verkligen inte. Bredvid mig har jag en som heter Emma. Också en scout. Som också lever vildmarkslivet.